är som en solstråle, min tjej. Det är så man jobbar. Ser man på kepsen. Man liknar henne i huvudet. Vacker. Då är det, vänta lite, det är wipe check. Är det nej. Ja. Det heter inte vibe check, det heter outfit of the day. Okej, outfit of the day. Berätta, var kommer skorna ifrån till att börja med? Skorna kommer från min kollega, sjukaste. De är från Suana. Fucking love them. Sen har vi ett par feta byxor. 30 spänn på H&M. Denna Vinted. Märke Norrsken. Talar 30 spänn för den. Jag tror den ligger kanske på faktiskt 1000 spänn ärligt. Den här motherfuckern, det är från vår kompis Sanna. Shoutout till Sanna. Shoutout till Sanna på Carlings. Bästa tjejen. Den här, den fick jag av min älskling. Ja. Han sa... Den köpte jag på Junkyard. Bam! Annars var det väl inte mycket mer att visa. Junior gillar det. Det är ju inte riktigt fashion for passion om man säger så. De här brallorna, detta är ett par, vad fan heter nu märket? Carhartt. De kommer från min älskling. Hon köpte dem på Vinted. Sen har jag då en t-shirt. Den är också från Sanna på Carlings. Shoutout Sanna på Carlings. Den här skjortan. Dickies från Hiatus i Malmö. Shoutout Hiatus Malmö. Ingen sponsring än, men Nej. kommer kanske sponsrat samarbete med Hiatus. Boom! En keps från Brixton. Hat Store. Sponsrat samarbete med Hat Store. Det jag älskar mest med hela outfiten. Jag vet inte om ni missar, men det är... En kristall. Sponsrat samarbete med en kristall. Titta ut! Hej allihopa! Välkommen till Schmölkers grotta. Det här är en gammal grotta från typ 1200-talet. Det var här inne de förvarade de små olydiga spanjorerna. När de hade tagit allt tapas från julborden. Morning! Das ist mein Trainingspartner von gestern Abend. Ja, exactly. Strong. What a beautiful day. Idag är det solsken. Solen. Solen är här. Jag är glad. Hela jag börjar bli uppvärmd för första gången på 10 dagar typ. Ta en god kopp kaffe. En kaffe con leche. Poco leche, por favor. Suga in solen, suga in värmen. Kolla, där har vi ytterligare en tysk. En sällsynt tysk som står och fotar. Jag undrar vad han fotar. Anledningen till att Niklas sa att han var tysk, det är för att det lever 99% tyskar på detta campet. Tyskarna, de är ett speciellt folkslag, ska jag berätta. De tittar på en precis som att de aldrig sett en människa förr. Fast de är typ 80 miljoner människor eller någonting. Många är de i alla fall. Hela den här campingen är fylld av bara tyskar. Jag kan berätta också på gymmet häromdagen. Då ligger jag där, kör bänkpress, hörlurar på. Kommer en tysk kärring. Börjar prata med mig mitt i mitt sätt. Så jag får hänga av stången, ta av hörlurarna och säga excuse me. Och så bara står hon och tjabblar på tyska med mig. Och så säger jag English. Och så säger hon no. Och så går hon. Så tänker jag, hur fan klarar ni er ute i världen? Pratar inte engelska eller någonting. Och bara tror att varenda människa ni träffar är en tysk. Men det finns ju trevliga tyskar också. Vi träffar Deutschern här som liknar farsan. Ja. Pig, glad, hjälper frugan med träning, smilar. Det finns ju de också. Men de är ju mer sällsynta. Det är ett sällsynt. De kanske kommer från en speciell liten ort som heter Schmeilenja. Schlafenlachen. Så att när man får dem på video, då blir man ju glad. Det är nästan så att man får en sällsynt fågel. Med papegoja. Alltså vädret ska ju typ vara bäst i Alicante-trakten. Nu är det ju dock lite drygt här, kan jag säga. Att vi har suttit här i pissväder och storm. Men det har ju för sig varit dåligt hela Spanien. Idag är det ju fantastiskt fint väder här i Tarragona-Tamarit-kusten. Men vi måste röra oss vidare imorgon. Vi har fortfarande problemet med husbilen. Väntar på att julledigheten här i Spanien ska vara över. Så att vi kan komma in på en verkstad smidigt enkelt. Få bytt bodelsbatteri, fixat vajern i dörren och ta en titt på värmesystemet. Så att nu imorgon ska vi helt enkelt försöka se ifall vi kan få tag på en spansk gasflaska här uppe på macken. Och någon jävla gasadapter. Och eventuellt sen vi kan bli av med en av våra gastuber. Den tar plats i bilen helt enkelt. Man har ju läst där i Spanien att man inte riktigt kan lämna in gasflaskorna. Så det blir väl ett litet mission. Och vissa ställen kan man fylla på våra gasflaskor. Men då måste man ha någon form av adapter. Så att ja, lite sånt fixar vi imorgon helt enkelt. Nu sitter jag här i en app som heter... Vad heter den? Som vanligt har man inte koll på någonting. Men den heter TripStop. Som jag blev tipsad av en belgisk härlig man som heter Peter. De var riktigt schyssta. Han var riktigt god. Så TripStop är tydligen en app i samarbete med TripStop. Boom. Där kan du helt enkelt hitta ställplatser i Spanien. Gratis parkeringar, betalparkeringar, filtrera ifall du vill ha med el, hundvänlig, avfallstömning, you know it. Den är lite bättre än Park for a Night, eller hur? Ja, så här kan man bara säga lite snabbt att det är fullt med ställen här.
Så att nu sitter jag här och kollar. Eftersom vädret ska vara finast ner mot Alicante, då behöver vi helt enkelt köra förbi Valencia. Behöver vi köra ner här typ 4 timmar. Och i och med att vi har det här problemet med bilen, det är därför vi måste hitta ställplatser där vi kan åtminstone koppla in med el. För vårt bodelsbatteri är sämst. Det bara tappar spänningen direkt. Vi vill inte vara i närheten av storstäderna, gärna nära stranden. Här ser vi ut att ha något. De har el, vatten, duschar, wifi, barbecue, bike lane, cash payment, pets är allowed. Står det så här. Located in the best area of Guardamar. We are just a few steps away from incredible beaches. Where the sun, sand and sea becomes your best companion. Close to numerous points of interest, from charming coastal villages to natural parks teeming with wildlife. Här är Bruno. Han är ute och går på sin morgonpromenad. Han är king. King-området. Yes. Titta inte på någon annan. Nej, full fokus på väg mot gymmet. Det var LinkedIn som tyckte jag skulle söka ett jobb. Not today. Not today. Not today. Men vet ni vad? Jag söker inte dem. De kan söka mig. Lite galen där. Vadå då? Vad är det för galet med detta? Okej, kolla här. Svensken i henne tyckte jag var lite galen, precis som gjorde. Wild and crazy. Living the dream. Jag känner Living on edge. lite vett och etikett. Jag har inte ens ingen på kaféet. Käften. Ingen ute och går förutom Deutschland där nere. Du har lite vatten. Lite vassar till hunden. Oh yeah. Sponsrat av Santes Cruz Mineral Water. Alltså det är så skönt att du blir sponsrad av så mycket människor. Jag är sponsrad av alla företag. De ringer inte mig. Ja, de ringer ju aldrig mig. Det är han de ringer. Det är bara mig de vill sponsra. Vad betyder tienes reserva på spanska? Det betyder ingenting på spanska eftersom tjänare är ett svenskt ord. Jag sa inte Det tjenare. låter som en Detta är skitbra också att lära sig spanska på det här Ja. sättet. Att jag försöker smsa och skriva med allihopa på spanska. Nu frågade han då mig, hola, tienes reserva? Så svarade jag, no tenemos reserva. Queremos saber si disponibilidad para mañana. Och vilket då betyder, nej, vi har ingen reservation. Vi vill höra om det finns ledigt till imorgon. Det som är så bra det är att man kan snacka skit om ChatGPT och det är just när man bara ska skriva grejer. Men när det kommer till... Ja, det kan jag också berätta när vi är inne här på. Det är lite Jag skillnad. använder AI för att översätta och hjälpa mig skriva de här sms'en. Men någonting jag spyr på. Det är ju alla jävla, vad heter de nu? Inte millennials, utan generationen innan. Boomer-generationen. Som bara har varit fullständigt så här sämst på att skriva i sociala medier. Och sen, Du menar vi sådana som skriver OK, ... Det är det enda de kan skriva. ja, tidigare. Men nu helt plötsligt, sen AI kom till livet, då är det bara, oj, här sitter jag på en fantastisk liten strand och livet är en fisk. Och det är bara sådana perfekta långa dikter med helt perfekt grammatik. Alltså ett exempel är exempelvis, det är så trevligt att fira jul med alla mina barn och barnbarn. Jag trodde detta året skulle bli bra. Bindestreck. Men allt är fantastiskt. Sen måste jag också tillägga att det är likadant med folk i vår generation. Jag vet så många människor som är lika IQ-befriade som mig att skriva. Jag som stavar järngänget med G. Helt plötsligt så kan de också bara lägga ut värsta citaten. Och då bara känner man, det är inte du som har skrivit det, Bettan. Det är inte du som har skrivit det, Bettan. Nej, det börjar bli lite tröttsamt när man sitter och scrollar i sociala medier nu för tiden och bara alla har exakt samma skrivstil. Alla har samma ton liksom. Och alla bara är värsta Ja, men det är så poeterna. Ja, för det är så opersonligt. Alla ingår i samma rank nu. Det finns liksom inget bara, där är hon som brukar skriva på detta sättet. Nej, då skriver hon som en liten poeta. Ja, och det är också extra tråkigt att se när man typ så ser en mamma eller pappa skriva så här, grattis till min son på 18-årsdagen. De har inte så engagerat att skriva någonting själv utan det är bara
AI grattar min son. Och du har blivit en sån fantastisk. Jag är så stolt över dig, min lilla stjärnpåg. Vilket de Bindestreck. Trodde aldrig att det skulle bli så, men du har chockat mig och världen med dina otroliga framsteg i... Och sen så lite skrivstil på det. Jag tror inte folk... Min kärlek till dig är oändlig. Det är nu som jobbar hårt. Pappa jobbar. Så då allesammans. Vi har snackat några dagar om att vi ska ge oss härifrån. Men det har slutat med att vi hela tiden har tagit en natt. Men nu har mannen precis bokat 4,5 timme härifrån. Lite precis vid Valencia. Ja, kanske. Lite utkanten. Ja, en halvtimme bort därifrån. Denna gången så kommer vi inte riktigt vara vid stranden utan lite högre upp. Där det är lite hikingspår, lite lugnare. Jag tror det är lite mindre. Och det verkar ganska nyöppnat så att vi får se vad detta är för ställe. Men vi tog 2 nätter. 3 nätter. Andra till den tredje, till den fjärde, till den femte. Ja, jag vet inte. Ja. Ett par nätter. Någonting vi är lite upplysta på för en gångs skull, det är ju att den här jävla stormen ska komma in. Den skulle väl dra över den 3/4. Så vi känner att vi vill vara lite förberedda. Ja. Ja. Sen får vi se om den drabbar oss där eller om vi kommer undan den. Only God can tell. Hej. De är som tyskarna. Ja. De svarar inte. De skiter i dem. Han är van med hästarna hemma på landet i Skåne. Ja. Men där går de och njuter av livet. Alltså det är ju också en bucket challenge. Nej, det är också en som vi måste göra i livet. En bucklist. Jag står in av det sista här i Kalmarit. Jag är lite trött idag. Jag är redo på att lämna detta ju nu. Det har blivit för bekvämt. Jag är lite skit. Hello. Can I take one bag as well? Vänta, sorry. Niklas, vad fan är koden? Have a good day. Jag orkar inte. Hjärnsläpp. Så, då sitter vi i bilen. And you're going on the road again. Då lämnar vi Tamarit. Nu ska vi köra och dra en liten tankning. Han lite gott käk. Sen drar vi vidare ner till Valencia-kusten. Hoppas på lite varmare väder. Och så ska jag och Niklas samarbeta för att försöka inte komma vilse 500 gånger. Nu håller vi tummarna här. Vi har ju problem med dörren. Ja. Nu är första vinden idag. Om den inte lyser att vi har öppen dörr nu när vi börjar köra. Den lyser redan där. Men... Ja. Ska vi sitta och lyssna på det här 4 timmar då? Ja, men i alla fall, vi har varit stående här sedan den 18 december. Idag är det den 2 januari. Japp, stämmer. Så att vi har varit här på en veckas semester eller 2 eller något, 10 dagar. Så att det ska bli skönt att komma ut lite på vägarna. Japp. Och lämna tyskarna här ska bli riktigt skönt. Ska bli riktigt fucking nice. Och släppt ut oss. Yes. Vi hann inte mer än att köra i 5 minuter förrän vi kom fel. Och så ska jag och Niklas samarbeta för att försöka inte komma vilse 500 gånger. Det var inte detta stället vi skulle till, utan vi skulle till det där nere. Och det är på andra sidan motorvägen. Score. Smile and wave. Ja, detta är en del av vanlife. Plus att, som vi har sagt innan, dörren går inte att stänga. Jag precis sätta på GPSen och då fallerar den. Så att, det var där allt blev vajsing. Men vi ska nog lösa detta. Positiva tankar. Eller hur? Mm. Vi börjar om vår lilla resa igen nu. Ja. Så från och med här. Nu går det bra.
Nu ska det gå bra. Men nu ska vi köra här genom hela Spanien. Vi har en dörr som inte kan stängas. Vi har en GPS som inte funkar. Bordelsbatteri som är helt jävla kaputt. Vi har ett värmesystem som helt har gått i pension. Kör liksom en... Bettan. Det är racerbettan. Racerbettan kallar vi henne. Det går för fort. Det är det. Och vi är så jävla snabba. Då har vi kommit till ställplatsen. Vi fick den längst i hörnan. Kan ju inte bli bättre. Supertrevlig personal. Jättemysigt. Mannen jobbar sig fram skitbra. Tror fanta mig vi fick den största platsen här också. Älskling, vi fick den största platsen. Denna är mycket större än de andra. Är man nöjd? Yes. Ja, men jag säger 10 av 10 på detta stället. Jag har väldigt goda nyheter. Att vår kompis här inne, han driver en verkstad. Nej. Och hans anställda kommer hit och ska stanna en timme imorgon. Nej. Så jag ska kolla på vår bil då. Och fixa det till oss under tiden vi är här. Hur hann du med detta på så här 2 minuter? Ja, jag är bara... Så att det är sponsrat samarbete med solarcamper.es Fernando. Alltså detta är gud. Universum. Nej, det är fullmånen. Jag lovar, Tack. det är Alltså. den underbara Ja, fullmånen. jag är så tacksam att Älskling. höra detta. God morgon. Idag är jag en glad kille. För jag ska berätta att vi har ju haft alla våra jävla problem här med den jävla bilen. Och här kom vi fram till denna campingen igår. Jag frågade ägaren här ifall du känner inte någon som har eller någon bra campervan-service här i området. Och så kontrade han, jag har en campervan-servicefirma. Så att det var bara en skänk från ovan. Kan hjälpa oss med våra bilproblem här. Så att nu har jag då fått en tid med deras mekaniker här idag. De ska komma hit och titta på våra problem direkt. Och hjälpa oss att fixa dem. Yes! Kan inte vara mer lycklig. Ibland bara löser det sig. Och dessutom så har de ju jättetrevlig personal här. Där man kan käka god mat här. De har kaffe. Hundarna är välkommen in på restaurangen. Ja. Kolla där. Det jag tyckte var roligast var precis som sa att den här killen var trevlig igår, så Niklas bara chansade och bara hallå, jag behöver hjälp. Och han bara tittade på Niklas och sa hallå, jag har en verkstad. Jag har denna campingplatsen. Exakt. Så det var 2+1. Ja, så att jag är en glad man idag. Och vädret, det är 15 grader idag. Klockan är typ 9 på morgonen. Det är lite skönare än vad vi har haft uppe i norra Spanien. Och så har vi landat i det här vackra stället här. Helt omgiven av fina berg. Jättevackert. Frugan är så glad idag. Hon är riktigt glad. Hon får till och med segerdansen. Står hon här, njuter av de fina vyerna. Kolla så vackert. Så helt lugnt. Lyssna. Jag kan ju säga att jag som älskar att krama träd, Niklas också, hur mycket gärna vill vi hoppa in i den där busken. Det finns gott om dem. Ja, men det är nästan som att hoppa på moln fast man hoppar på träd. Här har vi då lite klassiska granträd, tror jag det. Ja, kottar. De känns inte alls lika tättbevuxna som hemma i Sverige. Men de är lite puffigare. Det gillar jag. Jag gillar det puffiga. Rätt spot som vi har pratat om. En sån 10 av 10-bänk. If you know, you know. En riktig ljugarbänk. You know, living on edge.
nere har intagit ljugarbänken, kaffebänken. Och så bara, livet. Där nere ser vi faktiskt Benidorm. Där kryllar det av fulla britter just nu. Som att människor går och tittar ner så här med sina mobiler. Man får ont i nacken. För mig och Niklas är det så här nu. Ja, men det är även hemma. Ja, titta stjärnor och allt annat. Vi har jobbat med nackmuskeln uppåt. Aliens letar väster. Ja, för de finns. Ja, Och ni som inte säger att de finns, ni vet ingenting. nej men ni har lågt IQ, punkt. Ni vet vem ni är. Kryp in i den grottan där. Slå camp. För evigt. Vill du gå över ett stup? Gå över ett stup. Not my problem. Och det behöver inte vara samhällets fel. För du valde att gå över stupet. Yes fuckers, detta var allt vi hade att bjuda på för denna veckan. Men nästa vecka kommer det förhoppningsvis 2 avsnitt. Så var chilla stadigt. Och gillar ni detta avsnittet så får ni gärna gilla, prenumerera och allt det där skitet. Och ha det gött.